Tjena! Nytt år, ny frilla. I helgen har vi fullmosat med sport. Jag kommer kolla på längdskidåkning, sprint, framförallt damerna som har ett fruktansvärt bra lag. Sen har vi ju VM som börjar i e handboll för herrarna och ett annat herrlandslag i fotboll möter också Island där. Får se om vi får se några Bra anfallare där! Det fattades lite grann tycker jag mot Finland men eh, nu hoppas vi på nya tag. Trevlig helg!